Ja, hur skapar man läsengagemang hos unga människor? Det är någonting vi på Axiell Education Media har försökt fundera kring. Ni kan hitta oss i montern här, det står billigt med ballonger och grejer. I somras så körde vi en kampanj som hette Orka läsa. Den gick ut på att man ska läsa med sina barn 30 minuter om dagen. Lägg ifrån er allt. Eller stäng av var det nu är och läs. Ni får läsa på iPads och sånt, men ni ska läsa tillsammans. Varför det? Jo, för att läsa tillsammans skapar andra kognitiva saker som händer i hjärnan. Det skapar läsförståelse på ett annat sätt än när man läser själv. Jag kommer att prata lite mer om det om en liten stund. Det gick fantastiskt bra. Så bra så att vi fick 600 personer som gillade oss på Facebook på bara några veckor. Vi kom på att vi gör en tävling av det här. Vi testar om det går att göra en tävling mitt i sommaren när alla är på semester. Det är ändå då man läser. Och visst gjorde vi det. Vi gjorde en Instagram-tävling. Ta den bästa härliga bilden när du läser med ditt barn. Så kan du vinna 500 kronor från Adlibris i presentkort. Vi fick in över 200 bidrag. Nu ska vi se. Fel håll. Så. Där. Jag vill att ni tittar på dem en liten stund. Var det någon av er som var med? Det här ska ni, kan ni gå in och titta på. Det gick jättebra. Vi fick filmer också. Barn började skicka in egna bilder på böcker. De tyckte var deras bästa favoritböcker och så. Det är jätteviktigt att alla ni som sitter här, jag misstänker att ni jobbar en del i skolan, kanske. Använd er av föräldrarna. Det finns väldigt många sidor på Facebook som jobbar mot just målgruppen föräldrar. Att skapa föräldraengagemang när det gäller läsning. Och det vi kan se är att föräldrar verkligen vill engagera sig. Och det här ska vi fortsätta tillsammans. Alla vi människor som jobbar mot mål som har med läsning att göra kan göra det här tillsammans. Med mig idag har jag både Joje och Marit. Joje är en kille som inte riktigt gillade att läsa alls när han gick i skolan. Varför gjorde du inte det, Joje? Jag ska försöka prata lagom högt i den här mikrofonen. Mitt starkaste minne av en bok som jag skulle läsa var när min högstadielärare slängde fram Utvandrarna på min skolbänk när jag var 13 år. Och alla som har fått en tegelsten i närheten av kroppen vet att det är obehagligt. Så även i det här fallet. Nej, skämt åsido. Jag såg inte fram emot att läsa den stora, stora boken. För att jag tyckte inte heller att den historien var tillräckligt intressant. Men jag gillar ju att läsa om saker som jag tycker om. Och efter ganska mycket tjat och moment så fick min mamma med att läsa en bok som heter Chobre. Och den handlade kanske lite mer om sådant som jag tycker är intressant och kunde identifiera mig med. Vad handlar den om? Handlar om hur jag växer upp i förorten och hur det kan gå när det går fel och bra. Jag hade lätt att knyta an till det innehållet. Men som sagt, jag gillar att läsa om det handlar om, för mig, intressanta saker. Vad hade kunnat göra dig intresserad av Utvandrarna? För det är ju faktiskt, om man gillar att läsa, en jättebra bok, tycker jag. Ja, jag har hört att den är väldigt, väldigt bra. Jag kan väl säga så här, jag gillar när det går att knyta an till sånt som händer i verkligheten just nu. Något som är aktuellt. Min mamma är själv lärare, svensk lärare, och hon är väldigt duktig på att göra till och med kanske sånt som är mindre kul, aktuellt och roligt. Och det tror jag att man har behövt göra, i mitt fall, att kanske applicera det på något som händer idag. Jag är halvgrek, nu är inte Grekland och Sverige. Grekland nu är inte som Sverige var då, men det finns ändå vissa likheter. Det kanske hade gjort mig intresserad att läsa Utvandrarna om de parallellerna hade dragits. Alltså samma känslor som de här människorna i den här boken upplever är känslor och saker som händer faktiskt i vår vardag idag. Hade det liksom gjort någonting? Yes. Joje, du har ju också ett litet jobbigare problem. Du har ju också ADHD som gör att du kanske blir lite mer distraherad kring saker. Yes. Har det, tror du, lett till att du har haft svårare att koncentrera dig och läsa böcker? Ja, absolut. Självklart så har... För de som inte vet så fick jag min diagnos när jag var 25, så jag har inte vetat att varför det har varit som det har varit. Men med facit i hand så är det klart att jag ser
förklaringar i diagnosen. För att jag finner inte alltid den där ron heller att lägga mig i sängen och läsa. Eller jag kanske inte tar boken när jag vill koppla av. Så det är klart att det har spelat roll. Ja, det är ganska tydligt att en person som har spelat ganska stor roll för dig, och det är ju din mamma. Och du har inte riktigt gillat att sitta och läsa, men det Jojje ska göra här nu under bokmässan är att försöka skriva en bok. Han sitter precis här i montern här framme, och varje dag kommer han sitta och försöka skriva sin första bok. I det här surret, med alla de här intrycken runt omkring sig. Varför har du engagerat dig i den här frågan? Först och främst, jag kallar nu med facit i hand. Jag kanske tog mig lite vatten över huvudet när jag är här i Sveriges eller världens sämsta ADHD-miljö. Men det är fantastiskt kul att vara här. Och när jag fick, som sagt, jag hade skrivit en bok, och när jag fick möjligheten att göra det idag när jag tror lite mer på mig själv, så var det klart att jag ville ta chansen att skriva den och kunna få publicera den. Min historia för andra elever i Willib, som jag tycker är sjukt coolt skolbibliotek. Jag hade önskat att det funnits på min tid. Så att, nej, men det är en utmaning, men jag tror att det kan bli väldigt, väldigt bra. Och kul att kunna publicera den direkt. Ni får ju alla såklart komma och tipsa och heja på Jojje. Ni kan hashtagga också Peppa Jojje under tiden så att han kommer igång. Hur går det? Du började idag. Jag började idag. Det går bra. Det går jättebra. Vi frågar ingen mer om det just nu. I Kulturrådets rapport, en del av er har säkert läst den, den kom ut i år, tar de även upp vikten av läsande manliga förebilder. Vill du vara en sån, Jojje? Ja, men självklart. Och även om jag inte läser alla böcker som finns i världen, så läser jag ju väldigt, väldigt mycket. Nu senast, när jag hade förmånen att vara sommarpratare, så fanns det en annan sommarpratare som heter Maria Strömme, som är professor i nanoteknologi. Och nu kan jag allt om det, typ. Så jag läser, även om det inte är en det kanske inte är det som fanns i skolbiblioteket när du var liten. Nej, men självklart vill det vara en förebild, mer eller mindre. Och där kom ni in på någonting annat viktigt, för när det gäller funktionsnedsättningar så kanske det inte handlar om att man inte vill, utan det kanske handlar om vägen till hur och förutsättningarna runt om själva läsandet. Och du har ju tagit med dig lite tips till alla ni som sitter här utifrån ett ADHD-perspektiv. Om man är, ser ni allihopa? Eller står jag i vägen? Jag backar lite. Oj, förlåt. Jag är ju en väldigt snäll människa, så jag tänkte att jag skulle bjussa på några snabba korta tips. Eller som jag brukar säga när jag är ute och föreläser, de tre viktigaste sakerna för någon som jag, eller som är som mig. Och den första, som inte, vi är ju ett jättebra exempel på hur det inte ska vara just nu. Begränsat med intryck är fantastiskt viktigt för någon som har ADHD. Det behöver inte alltid, alltså det kan låta flummigt och abstrakt, men något så enkelt som att man kanske inte har parfym på sig om man är lärare. För att om man ska hjälpa ett barn med ADHD, så kommer den här personen med stor sannolikhet tänka på din parfym och inte på det du försöker undervisa. Jag brukar också säga att allt som inte behöver vara på väggarna kan man ta bort. Man kan stänga fönster om de inte behöver öppna, täcka för fönster till korridorer. Begränsa alla intryck är extremt viktigt för någon som jag. Nummer två är min favorit. Nummer två är faktiskt förklaringen och den enskilt största anledningen till att jag funkar idag. Att jag kom till insikt med det här. Att jag behöver en struktur och tydlighet i allt jag gör. Det spelar liksom ingen roll om jag ska åka till bokmässan och vara här i 4 dagar. Eller om jag ska äta lunch med min mamma. Eller om jag ska skicka offerter eller fakturor. Skriva rapporter, you name it. Jag planerar och strukturerar allt. Allt från att skriva listor till att lägga in i kalendrar, jobba med veckoscheman, dagscheman, månadsscheman, påminnelser, etc. etc. Mitt favoritknep som man kanske inte tänker av sig själv när man ser det där, det är att lägga fram de kläderna jag ska på mig idag, redan igår kväll, innan jag går och lägger mig. För då kan jag vakna idag på morgonen, borsta gaddarna, duscha,
klä på mig och gå dit jag ska i lugn och ro. Små enkla saker som man kan göra för att få struktur och tydlighet. Och så kanske det viktigaste av allt, som många kanske tycker att de är förstående, men en förstående omgivning är det enskilt viktigaste för hur allvarlig en funktionsnedsättning blir för någon som har den. Om alla runt omkring försöker eller vill förstå, och alla i den bästa världen har kunskap, så kommer det bli mycket enklare att hantera en eventuell ADHD-diagnos och person. Typ så. Tack Joja. Jag träffade på en person som berättade att hon också hade ADHD och hennes bästa tillflyktsställe var skolbiblioteket. För där var det just tyst. Och det kunde behövas få vara det ibland när surret runt omkring blev alldeles för mycket i huvudet. Bara få gå iväg i något tyst rum. En person som älskar att läsa sådana här instruktioner i min 5-årige son. Han har börjat lära sig läsa helt själv och nu på engelska. Han älskar Super Mario och Lego. Han ska bli Lego-ingenjör när han är stor. Han ritar Lego-kartor och spelar Super Mario och lär sin stora syster hur det funkar, hur man får till alla möjliga konstiga saker i det där, genom att han har börjat fråga mig vad engelska ord betyder och uttala saker på engelska. Nu har han också små videokonferenser med sin nya engelska vän James, där han gärna visar det här. Varför pratar jag om det här? Jo, för att nästa person som står här vid min högra sida är Marit Sahlström, som jobbar på 180, som du får berätta, Marit, vad det handlar om. Och en otroligt spännande sak med Marit, som jag tycker är bland de bästa pedagogerna jag någonsin har jobbat med, är hennes otroliga engagemang och vilja att få alla elever hon möter att hitta precis någonting de brinner för och se värdet i sitt eget lärande. Men du kan gärna berätta exakt, Marit, vad du gör. Jag jobbar på något som heter 180, Stockholms Stadsmission har det projektet. Vi jobbar med hemmasittande elever som inte går i skolan, både grundskola och gymnasieelever, som av olika anledningar inte just nu går i skolan. Jag tänker också bara kort att tidigare har man ofta pratat om hemmasittande elever som att de eleverna har ett problem eller är ett problem, eller deras familjer stöttar dem inte eller sätter för mycket gränser eller för lite gränser. Och vi sätter mycket större fokus på lärmiljöns ansvar i att hur kan vi hitta den rätta vägen för de här eleverna att hitta tillbaka till skolan. Sen så jobbar ju skolan i en kontext och det är inte alltid så lätt som skola att göra allt man vill. För man är också pressad av vissa organisatoriska förutsättningar, så att säga. Men vi jobbar med elever då. De flesta elever som kommer till oss, vi jobbar online i chatt. De flesta elever som kommer till oss, de har ju varit borta från skolan minst 2 år skulle jag säga. Vi har haft någon som har varit hemma ett halvår, men från ett halvår upp till 7 år allra längst elever som inte har gått i skolan alls. Och ofta så är det så att de kanske inte ens säger ja till att ha en kontakt med någon ny person. AFK, away from keyboard, alltså träffas så här, öga mot öga. Utan de säger ja till att ha en chattkontakt med oss. De orkar inte träffa fler vuxna just nu. Så att när det kommer folk från skolan kanske de låser in sig på sitt rum eller till och med lägger sig under täcket. Det är inte alla hemmasittande elever som befinner sig i den situationen, men en del av dem som kommer till oss gör det. Man kan vara hemmasittande av många, många olika skäl. Så då börjar liksom vårt arbete väldigt mycket med så här, vad gör du när du inte är i skolan? Och apropå att orka läsa så kan jag säga att en av våra första elever så bara så här, vad gör du när du inte är i skolan? Hon bara, jag har skrivit en bok. Vi bara, har du skrivit en bok? Bara, ja, jaha, vad kul. Hon bara, den är utgiven också, jag har illustrerat den själv. Så här, då hade hon ju skrivit en bok, en fanfiction, om ni inte vet, jag säger ändå ifall någon inte vet det, är att man fortsätter på en redan befintlig historia och skriver vidare om de karaktärerna. Och det fanns en film då som heter Cars, som är en barnfilm som handlar om olika karaktärer som är bilar, som hon hade skrivit en fanfiction på. Fantastisk historia, fantastiska bilder och väldigt bra. Så här, först hon bara, jag vet inte om jag tycker att ni ska läsa den. Vi bara, jo, det är klart vi vill. Hon bara, kanske lite för porrig för er faktiskt. Vi får försöka och se om vi klarar av det. Men då hade hon ju alltså skrivit en bok och där i och illustrerat. Hon gick i grundskolan, högstadiet. Hon hade inga betyg i svenska, inga betyg i bild, inga betyg i engelska just då.
Sen så vårat jobb var ju då att länka henne in i skolan och visa skolan. Boken fick vi inte visa för lärarna. Men andra saker hon gjorde, som hon gjorde online som hon kunde, det fick vi länka in till de lärarna och visa, kolla här vad hon kan. Och då såg de direkt att oj, vi har lagt oss liksom på en alldeles för låg nivå för henne. När hon väl kom till skolan hade hon fått läsa engelska på femmans nivå till exempel. För det var så länge sedan hon hade gått i skolan. Men hon låg ju redan på nians nivå. Sådär. Så att då liksom fick de in mer information om henne. Och så är det med många av våra unga. Man kan ju tänka att de... vad gör de egentligen? Men de kan ju älska att läsa. Vi har konstigt nog haft flera magiker. Jag vet inte vad det beror på. Men vi har i alla fall haft flera unga som är helt inne på vissa olika magiska vickareligioner. Och läser en tjocka texter på engelska. Och skriver långa bloggar och tankar och idéer om det. Men däremot så kanske skolan har sett väldigt lite av det. Både vad de gör och vad de kan. Sådär. Så vi jobbar ju utifrån deras intressen. Så vad är det roligaste du vet, vad gör du när du inte är i skolan? Och på det sättet länkar de tillbaka till skolan och ett socialt sammanhang. Ska man säga om 180. Mm. Och det är lite kul att du säger att skolan oftast inte har sett det man gör hemma. Det som de ungdomarna som har sett på WeLive här är spontant reflekterade till det. Det är man kan nämligen ha sin egen bokhylla i skolbiblioteket och sådär. Det första de säger, kan jag ha en hemlig bokhylla? Ja, absolut. Bra. För där kan jag ha böcker som ingen vet att jag läser. Ja, bra. Sen kan jag visa andra böcker. Ja, du kan visa och dela andra böcker. Okej, men det är hemligt. Ja. Så det är lite den här, man vill ändå ha sin lilla sfär som kanske inte läraren är och grottar i. Nej, och det tänker jag för mig när jag var liten här på läsande. För läsande har betytt jättemycket för mig i hela mitt liv. Det har liksom varit en räddning när jag var barn. Det var liksom smuggla med sig Narnia under mat, så under bordet när jag satt och käkade med familjen. När det var för stojigt liksom, kunde jag bara få sjunka in där och fortsätta liksom läsa. Så det var ju också en flykt ifrån en verklighet som jag ibland inte liksom, i skolans miljö tyckte om eller trivdes eller var ensam, så fanns de här böckerna för mig. Så läsning kan ju vara väldigt olika, tänker jag, liksom på din historia och hur läsning var för dig och för mig som var liksom... Det var den vägen som var den världen som fungerade väldigt bra för mig. Och jag tänker mycket på att unga idag läser väldigt mycket saker som vi inte vet. Eller vi vet ju att vi vill jobba med läsning och utöka det. Men jag märker på våra elever, som många kan tänka inte läser eller är intresserade, hur mycket de läser, hur mycket de tar in. Hur mycket, apropå förra föreläsningen också om källkritik. Hur de kan fundera runt olika forum som Reddit och ställa frågor och så vidare. Fantastiska kompetenser de har, som om vi inte stöttar dem tillbaka till skolan och socialt sammanhang, förlorar vi de fantastiska pärlorna som de verkligen är och sina kompetenser. Men Marit, om du var lärare och så satt du här och så kände du, nej men nu ska man läsa någon, nu är det någon bra roman här, vi gör Anne Frank, nu har vi det, den ska vi läsa, men ingen vill, vad gör jag då? Vad skulle du ha gjort? Jag tänker att för oss är det så, nu jobbar inte jag, jag jobbar med enskilda elever, så vi får jobba med lärande som de tycker är roligt. Så jag behöver inte sitta i den situationen med en kanon av litteratur som de ska gå igenom, utan vi utgår ifrån det så här, vad är det för någonting du gillar att läsa? Och sen utmana det så här, om jag spelar det här spelet online eller jag läser de här bloggarna, och då börjar vi tänka så här, vad finns det för någonting? De spelar det här spelet, det påminner lite om den här boken och lite så här. Så då är det ofta så, som till exempel har vi gjort med flera av våra elever, att säga så här, ja, utifrån deras intressen så skickar vi kanske en bok och sen bara hem till dem som de får. Och sen får de läsa den om de vill eller inte. Det är alltid ganska mysigt att känna sig också ompysslad och få en bok hem i brevlådan när någon har tänkt sig, just den här boken är till dig, det har jag tänkt att du skulle gilla. Och att många elever också vill läsa på engelska sådär. Så på det sättet så kan ju vi utgå från deras intressen och sen utvidga deras bild. Att liksom vidare i det intresset länka ut till mer läsande, annat läsande och så. Mm. Anne Frank är ju på något vis en bloggerska, skulle man kunna säga. För att hade hon funnits idag hade hon suttit och livestreamat sin hemska vardag, misstänker man. Så var det en lärare jag träffade på som introducerade Anne Frank. Gjorde en blogg av hela nästan den boken. Det kan vara ett litet tips jag skickar med. Marit är ju inte bara en fantastisk pedagog. Ni har kanske läst hennes bok som har fått fantastiska recensioner. Nu sitter du och skriver på din andra bok. Mm. Varför började du skriva en bok?
Det är flera anledningar både då att jag ville läsa. Men jag skrev min bok av två anledningar. Det ena var att jag kände att jag ville berätta den här historien som då är delvis självbiografisk om hur det har varit för mig i mitt liv med psykisk ohälsa och det har varit hur min familj har mått under tider. Jag ville liksom berätta hur det är att vara den som står bredvid. Att vara den som försöker hålla någons hand som inte kan, vill eller orkar leva. För vi är så många som försöker hålla någons hand. Vi är så många som står bredvid andra som har det tufft. Eller att vi själva har det tufft. Att lyfta det ämnet. Och sen vill jag också berätta om att jag tänker att vi på många sätt använder oss av förenklade förklaringar. Att till exempel som mina elever så kan skolan kanske säga att ja, men bara föräldrarna drog ut jacket i datorn så skulle eleven komma. Och jag tänker att det är inte så enkelt. Eller om man drar av täcket eller ser till att eleven kommer till skolan. Jättesvårt att bära en 15-åring på ryggen till skolan och vad skulle det bli då när eleven kommer dit? Samma som jag upplevde runt min familj, att det kunde vara, jag har tre systrar som har varit sjuka anorexi, att det kunde också användas förenklade förklaringar att ja, men det är därför den familjen har det så. Eller, så tänker jag också att jag skulle vilja lyfta att förenklade förklaringar, jag förstår varför de finns, för då är det ju lättare för oss att tänka att så länge jag vet varför någon mår dåligt eller blir sjuk, då kan jag skydda mig och de jag älskar från det. Men livet är så mycket mer komplext och vi alla har egentligen en relation till svåra saker. Så jag skulle liksom lyfta det och dela det och säga att jag önskar att vi inte skulle använda oss så mycket av förenklade förklaringar utan liksom mer lyssna på vad behöver just du för stöd? Vad skulle funka för dig? Att lyssna på varandra på ett annat sätt och dela det med som vi faktiskt har gemensamt. Det var väl det. Sen var det fruktansvärt roligt att skriva och min bok, ska jag inte säga, jag tror att det stod inne någon svarade så här, så långt ifrån en feel good man kan komma. Så det är inte så här jätte... det är liksom ingen rolig roman på det sättet, men det är inte, jag ska säga att liksom kärlek handlar det väldigt mycket om också, men det är ingen bara tragisk bok. Men det konstiga är när jag pratade med folk så var det väldigt roligt att skriva. Alltså jag hade väldigt kul hela tiden. Jag fick ju också så här, gå på kafé, dricka kaffe, sitta själv. Bara det var väldigt lyxigt. Såklart, men det var en väldigt liksom kraft i att få berätta den här historien som jag kände att när andra kunde se på mitt liv eller min familj kunde säga, åh vad tragiskt. Men jag säger såhär, vad ni missar, jag ser inte mitt liv så tragiskt. Jag har haft ett lyckligt liv. Och all kärlek som fanns i min familj och mitt liv, även om vi drabbades av svåra saker, det glömdes liksom bort i berättelsen om oss. Så det var det jag ville också berätta. När vi pratade om din bok så pratade vi också hur man kan koppla den till värdegrunden i skolans läroplan. Och du hade haft en elev, eller en flicka som i alla fall har läst din bok och skrivit till dig om den. Hur gammal var hon? Hon var 14. Och det var inte min elev, utan hon hade liksom läst, hon kom faktiskt på ett boksamtal som jag hade sen också. Det var jättefint. Och hon ritade en målning. Och jag vet inte, jag hade kanske inte tänkt att så unga läste boken, men då hade hon jobbat med den i sin skola och i sin klass utifrån. Och liksom, ja, det var jätteroligt. Och då tänker jag att vi ska börja avsluta lite. Och här står jag en författare. Och här står jag en blivande författare som ni alla nu kommer liksom skicka pepp till, eller hur? Ni som har Instagram, peppa, joje, så hashtag och allt det där. Har du något tips, Marit, från en författare till en snart författare? Ja, det har jag. Det håller jag på att jobba med nu också eftersom jag ska skriva min andra här. Så att du ska stå ut med din egen uselhet. Att bara fortsätta skriva och inte tänka och reflektera över hur det ser ut när du skriver eller hur det är när det känns dåligt. Att inte fastna i det utan bara tänka så här, fortsätt i ett flow och få ut det om man hittar liksom ett flow. Men bara skriva och stå ut med att det inte är bra. För någonstans i allt det där så finns det liksom små pärlor som är riktigt, riktigt bra som man kan vidareutveckla sen. Så bara stå ut med att vara usel. För det är inte alltid så lätt tycker jag, men det jobbar jag med nu, att vara riktigt usel. Bra, tack. Ja, det ska jag verkligen tänka på. Eller kanske skit ska skit ha eller något sånt där kan jag tänka också. Skämt åsido. Nej, men tack så jättemycket. Det jag tycker är svårast. Att inte skriva perfekt direkt. Så att, ja, jättebra tips. Grymt.